Det är sent på kvällen i Brookhaven och skurken Gretchen försöker fly från polisen Nils. Åh, jag vet inte vad jag ska ta vägen när den där rackarns polisen Nils är efter mig. Men vem är det som kommer där? Det är typ någon limousin. Hej Gretchen, mitt namn är Grim. Nej men hej Grim, det har jag hört talas om. Du är ju Brookhavens största skurk. Men vad gör du här? Jag ser och hör nästan allt som händer i Brookhaven. Jag har sett att du är en väldigt bra skurk. Jag behöver dig i mitt skurklag. Så jag är här för att rädda dig från polisen Nils. Han är dig på spåren. Så fort, du måste hoppa in i bilen och åka med mig. Gärna Grim. Det blir så kul att lura bort den där polisen Nils. Han kommer inte förstå vart jag har tagit vägen. Men jag hoppar in i bilen då. Gör det Gretchen. Vi behöver skynda oss till din hemliga bas. Okej, jag kommer nu. Gud, vad tog den där Gretchen vägen? Kan hon vara här runt hörnen någonstans? Nej, vad är det där för bil? Det där ser precis ut som Grims bil och nu drar den. Kan det vara så att Grim har plockat upp Gretchen? Det här är inte bra, då blir ju hans lag starkare. Jag kommer inte hinna ta bilen och följa efter dem, men jag måste rapportera det här på polisstationen. Vi måste åka runt en sväng, för min nya skurkbas är på riktigt lurigt ställe. Det är faktiskt ovanpå sjukhus i Brookhaven. Vi får åka runt staden ett varv och parkera bilen på ett hemligt ställe. Annars kommer polisen Nils att se mig. Förstår det Grim, vilket lurigt ställe du har hittat att ha basen på. Nu är vi nära sjukhuset. Jag ska parkera bilen här, under den här bron. Där hittar de den inte. Vad bra Grim, ska vi gå och kolla din skurkbas nu då? Absolut, nu går vi. Häng med, den här vägen ska jag visa dig. Det gäller att vi tar det försiktigt. De får inte se oss. Nej, jag vill inte hamna i det där fängelset. Nu är vi nästan framme. Här kommer man in till min hemliga bas. Gör så här, Gretchen. Du hoppar upp på den här pinnen och sen upp igen. Kommer du? Ja, jag ska försöka mitt bästa, Grim. Ska vi se. Till den här pinnen. Sen hopp. Sådär. Jag klarar det. Utmärkt, Gretchen. Följ med mig in nu så ska jag visa dig den hemliga basen. Den här vägen. Va? Vad är det här för ställe egentligen, Grim? Det ser ut som det är typ en gammal doktoravdelning. What? Vad smart. Ja, precis. Den här basen ligger så centralt i Brookhaven så jag tror aldrig polisen skulle leta här. De letar nog lite mer utanför Brookhaven. Det känns väldigt bra att vara här uppe på sjukhuset. Dessutom så kan jag se väldigt mycket som händer i Brookhaven härifrån. Jag har i alla fall ordnat här så det finns sängar och allting så att du kan sova här. Och jag har min dator där jag kan göra mina planer. Vår första plan kommer vara att få ut Jake, min gamla kompanjon från fängelset. Ja, skurken Jake hört talas om. Han verkar jättebra. Han är väldigt bra att ha på sitt lag. Han blev tagen av den där polisen Nils. Och han sitter nu på Brookhavens starkaste fängelse. Okej, men jag är här och tar det lugnt nu lite bara då, så säger du till när din plan är klar. Självklart hjälper jag dig få loss Jake från fängelset. Jättebra, Gretchen. Jag säger till dig när det är dags. Sådär, barn. Nu är det snart dags att gå och lägga sig. Men ni kan få kolla på TV en stund innan ni somnar. Hörde du vad pappa sa, Hans? Vi får kolla på TV. Det fick vi typ aldrig göra förut när Gretchen bodde här. Hon skulle alltid ha TV:n och vi skulle gå och lägga oss tidigt. Ja, precis Greta. Det känns ju mycket roligare nu när vi bor här med pappa. Gud, vad kul att kolla på TV när man går och lägger sig. Ja, det blir väl jättetrevligt. Det kan väl bli kanske vår nya rutin att ni får titta en liten stund innan ni lägger er. Däremot så tror jag inte det går några roliga barnprogram just nu. Men nyheterna kanske är på. Ja, men jag tycker nyheterna också är spännande, pappa. Det är ganska kul att se vad som händer i Brookhaven. Kom, Hans, och gå och sätta oss i soffan. Jag håller med dig, Greta. Det är jättespännande att se vad som händer i Brookhaven. Jag kommer. Sätt på nyheterna nu då, pappa. Absolut, nu sätter jag på den. Hej och välkomna till Brookhavens nyheter. Här har ni mig, nyhetsankaren Gary, tillbaka från min fina semester. I veckan som har varit så har det hänt mycket i Brookhaven. Vi börjar med nyheten om polisen Nils, som blev kidnappad hemma hos sin son kompis tidigare i veckan. Det visade sig att det var kompisens föräldrar, bland annat skurken Jake, som stod bakom kidnappningen. Båda skurkarna är nu fängslade och sitter i Brookhavens högsäkerhetsfängelse. Det vi också vet är att Grim var inblandad i den här kidnappningen. Honom har vi tyvärr inte kunnat hitta. Över till vår nästa nyhet som också är av det lite hemskare slaget. Och det är att vi har fått besked om att två barn i Brookhaven blev bortförda i skogen av sin styvmor.
Hennes namn är Gretchen och hon är nu efterlyst i hela Brookhaven. Polisen Nils var på jakt efter henne och såg henne lämna Brookhaven i en svart limousin. Den påminner väldigt mycket om Grimms bil. Är det någon där ute som har något tips på det här brottet så ber polisen Nils er att kontakta honom så fort som möjligt. Det var allt för dagens nyheter. Tack för att ni har tittat. Och vi ses i nästa sändning. Hej då! Oj pappa, polisen Nils är ju Pelles pappa. Han går i min klass. Och den där sista nyheten, den handlar ju om oss. Ja precis, Pelle. Det måste ju vara Josh föräldrar de pratar om som hamnar i fängelse. Gud, stackars Josh, han har blivit så schysst på sista tiden. Och jag håller med, det var lite konstigt att det var en nyhet om oss. Ja, det känns ju inte så bra att de inte har hittat Gretchen, att de fortfarande är på fri fot. Och det där de sa om Grimms limousin, det känns ju väldigt läskigt om Grimm och Gretchen är på samma lag. Men jag ser till att hålla koll, barn, så ni kan sova i lugn och ro. Jag tror det är bäst att ni går och lägger er nu, för det är skola imorgon. Ja, pappa, du har rätt. Det är bäst att vi går och lägger oss nu. Kom, Greta. Ja, jag kommer. Du säger väl godnatt till oss, pappa, där inne? Ja, självklart, Greta. Jag ska berätta en saga för er. Gå in och lägg dig nu så kommer jag. Okej, pappa. Gud, vad bra det känns nu att ha det så mysigt här hemma med barnen. Jag kan inte fatta att jag blev lurad av Gretchen så länge. Jag hoppas inte hon försöker hämnas eller något på oss nu. Jag går in och läser för dem. Det var en gång tre små grisar som skulle bygga varsitt hus. Men i skogen nära där de bodde fanns en stor elak varg. Gud, vilken spännande saga. Nästa morgon hemma hos Hans och Greta. Gud, vad länge barnen sover idag. Jag måste nog väcka dem så vi hinner äta frukost innan skolan. Hans och Greta! Hallå, era sömntuter, vakna nu. Jag har gjort frukost till er. God morgon, pappa. Gud, vad gott med frukost. Ja, jag sov jättegott, men nu är jag riktigt hungrig alltså. Och Greta, jag har tagit fram nya hela rena kläder till dig också. Du ska inte behöva gå med de där trasorna längre. Va? Gretchen har sagt att jag alltid måste gå med de här kläderna för att det är för dyrt att tvätta. Och då har vi inte råd med mat. Kan du tvätta nu pappa så jag får fina rena kläder på mig? Absolut Greta, nu struntar vi allt vad den där Gretchen har sagt. Nu börjar vi vårt nya liv. Du ska ha rena fina kläder på dig. Och idag ska jag gå och söka nya jobb och se om jag kan tjäna lite mer pengar så vi kan få det bättre. Åh pappa, du är verkligen bäst. Det ska bli så kul att gå till skolan med rena fina kläder. Åh vad bra det känns nu. Det är jättebra Greta, men kom nu och ät nu så att inte maten blir kall. Det finns frukostbricka. Gud vad gott med frukostbricka. Det har vi typ inte ätit sedan mamma bodde här. Ja, det blir jättemumsigt. Och nu behöver inte vi vara så där hungriga innan lunchen i skolan, Greta. Nu kommer vi vara mätta när vi kommer till skolan. Ja, precis Hans. Nu när vi äter god frukost så kommer det nog gå mycket bättre att koncentrera sig på skolan. Ja, det kommer nog bli toppen, hörni. Här kommer jag med frukosten i alla fall. Ska vi se här. Då har vi en frukostbricka till Greta. Då har vi en frukostbricka till Hans. Smaklig måltid nu, hörni barn. Gud, vad gott alltså. Mums.